to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and... Hejsan på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg ifrån Los Angeles. Som ni har sett så flög jag och mamma hit igår. Vi flög typ 10 på morgonen, gick det första planet till Köpenhamn som vanligt. Och sen från Köpenhamn så tog vi ett till flyg till LA. Och vi kom hit igår vid typ 3 kanske. Och vi var sjukt trötta och jetlaggade. Vi åkte ju liksom över hela dagen. Så det var inte något nattflyg, man sov inte på planet. Men när vi kom fram i LA så var klockan 5 på morgonen i Sverige. Så jag och mamma gick och la oss igår väldigt tidigt. Men först så åkte vi in till Beverly Hills. Vi var i Beverly Hills, ja. Ja, vart mer var vi? Santa Monica College, bara utanför. Ja, yes. Jag har inte berättat om varför jag är här till att börja med. Men jag och min mamma bor i ett jättemysigt hotell i LA / Santa Monica. Jag tror att hotellet ligger i Santa Monica. Och här har vi vår utsikt. Ja, kanske inte jättefin considering vart vi är någonstans. Den skulle kunna vara bättre. Men vi är i alla fall i Santa Monica just nu. Och anledningen till varför vi åkt hit är för att jag vill ju, som många av er vet, plugga på college i USA. Och jag går ut studenten och skolan hemma i Sverige i juni. Så min plan är att bara samla ihop massa pengar och sticka tillbaka till USA direkt när jag tar studenten. Så det är planen. Jag och mamma ska åka och kolla på Santa Barbara College idag och också Santa Monica College. Men Santa Monica har vi redan åkt förbi igår när vi kom hit igår kväll, för att vi bor ju jättenära det collegeet. Och det var så fint, men vi har inte sett det nu på dagen. Och vi vill gå in och kolla hur det ser ut på dagen och få en liten tour och så. Så det är varför vi är här. Vi ska kolla på lite olika college. Vi kanske ska åka till ett till i San Diego, men jag tror inte att jag ska göra det för att jag kommer troligtvis inte börja i San Diego ändå. Ett av planen är att jag verkligen vill bo här i LA och gå college här i framtiden. Det är den långa historien angående vad vi gör här i LA, och jag hoppas att ni är taggade, för att jag hade tänkt ta med er på hela den här resan och ja, på mitt beslut om vilket college jag vill söka in till. Här har vi då utsidan av vårt hotell. Vi bor där uppe. Och det har faktiskt precis blivit lite soligt nu. Vi var ju väldigt jetlagd, så vi vaknade vid typ 6:30. Först vaknade jag klockan 11 på kvällen och var pigg. Sen vaknade jag 3 och sen vaknade jag vid 6:30. Och då gick jag och mamma upp. Och här ser man lite av Santa Monica. Den där blåa bussen tror jag att man åker om så att man går på Santa Monica College för de som inte har bilar. Då tror jag att man kan åka den där blåa bussen. Vänta, mamma, vi parkerar ju till. Gör du? Ja. Okej. Så nu så ska vi kolla in Santa Barbara College. Är du taggad, mamma? Ja, jättetaggad. Jättekul att vara med dig. Ja, jo. Santa Barbara College ligger 2 timmar härifrån där vi bor. Så vi ska ut på en liten roadtrip nu. Och som tur är så... Först så tänkte vi inte att vi skulle hyra en bil. Utan vi... Jag tänkte Uber, men vi körde på en bil istället. Och mamma fick en liten... lite större bil än vad hon hade tänkt sig. Men jag är jättenöjd, jag älskar SUVar. Jag älskar också SUVar, men jag gillar små bilar när man ska parkera. Ja, och i trafiken är ju inte det absolut roligaste kanske. Inte när man precis har tagit körkortet i alla fall. Still a million miles from you. So I'm gonna let you go. Oh,
hörni, vi har precis åkt hela vägen till Santa Barbara. Det tog typ 2 timmar, det stod att det skulle ta 1,5. Men det känns som att vi har åkt bilar längre som helst. Det har varit så fint dock, ni har ju fått se lite hur det ser ut här runt omkring. Och jag har blivit helt kär, som om jag inte redan var det innan. Vi har också varit på Chipotle och köpt lite lunch som vi ska ta och käka på campus, hade vi tänkt. Vi tänkte att vi ska försöka hitta någon liten park eller gräsplätt vid Santa Barbara College och sola lite och käka. Det är vår plan. Och sen ska vi gå in på campus och kolla lite. Ja, men vi ska försöka gå över bron. Här ser ni Santa Barbara City College. Jag vet inte om det här är skolan eller vad det där är. Jo, det där måste vara en del av skolan. Här kommer en massa ungdomar. Jag vet inte. Oj, nu är vi i alla fall här. Vi ska kolla. Och jag har en familjekompis som går på den här skolan. Så vi ska leta upp henne och få en liten tour. Om det är så bra ljus här. Men klockan är just nu 4:20 eller i tid. Hemma i Sverige är den typ 2 på natten. Jag och mamma har precis fått en tour av SBCC, Santa Barbara City College. Och det är ju community college som jag kollar på, för att jag hade aldrig haft råd med ett vanligt college. Men det jag planerar på att göra är att jag ska gå här i 2 år och få en associate's degree och sen göra en transfer till förhoppningsvis typ USC eller UCLA eller ja, kanske UCSB. Vi får se helt enkelt vad jag ska göra, men mitt första steg är i alla fall att komma hit och börja på community college. Och just nu är vi i alla fall på det som heter SBCC i Santa Barbara, och det är så så fint. Vi har precis fått en tour av min familjekompis som jag berättade. Hon går här och hon verkar trivas så bra. Och innan vi åkte hit till LA så tänkte jag hela tiden att jag visste vilket college jag ville börja på. Jag tänkte att Santa Monica är det bästa eftersom att det är just i LA och jag kommer aldrig få chansen att bo i LA igen. Men efter att ha kommit till campus och kollat på det här colleget så är inte mitt beslut lika säkert. För ni ska få se hur fint det är här. Är inte det här världens drömmigaste fotbollsplan? Jag har en spindel på min kamera. Ah! Nej, men ni ser ju här, och skolan ligger precis vid vattnet. Och här så kan man liksom sitta och spana på fotbollskillar, eller så kan man sitta och käka lunch. Eller så kan man sitta och sola som jag och mamma gör nu. Det är verkligen så vackert och det verkar vara väldigt härliga människor som går på den här skolan. Så än så länge vet jag inte riktigt hur jag känner, men vi var i alla fall på Santa Monica College igår och bara spanade in campus på kvällen. Men jag och mamma ska dit på måndag och kolla på campus och försöka få en tour av någon som går på skolan. Jag får bara haffa någon som går på skolan och fråga om de vill visa mig runt. Så det är i alla fall updaten. Vi ska åka till ett område nu här i närheten i Santa Barbara där min familjekompis bor, för hon sa att det var ett jättehärligt område med massa ungdomar. Så vi ska spana in och se hur det området är, för det är väl alternativt där jag hade bott i så fall. Nej, jag kan bara filma lite här. Vi kan ändå inte gå in i, alltså i salerna var det ingen kul att se. Nej, de var inte så snygga. Nej. Här tyckte jag man kommer ner till parkeringen. Ja. Här ser ni i alla fall lite mer av skolan. Min familjekompis Juri gav oss liksom en tour in i skolan, och det är de klippen jag har filmat lite på min telefon. Men här kan ni se i alla fall, där är något sports någonting. Och sen där uppe, där den där byggnaden är liksom själva skolan. Nu ska vi i alla fall gå ner till bilen och åka till, vad heter det, Isla Isla Vista. Och spana in det området. Och sen så ska vi nog börja åka hem mot Santa Monica. Nu är vi och spanar in det här området som heter Isla Vista. Och jag och mamma har hittills sett över 5
stycken tonårskillar. Så det ser ut som att det är ett område som många ungdomar bor i. Och jag tror att jag såg ett frat house. Och nu så håller vi på att försöka hitta det, för jag vill visa er. Jag vet inte om det var det, men det var ett så här grekiskt sign på. Ja, så här. Nej, men det är lite obehagligt att parkera utanför. Där ser ni, det där ser ut att vara något frat house eller något sorority eller något. Nästan som om vi går och knackar på dörren och frågar om det är partaj ikväll. Där verkar det också vara någonting. Ja, ser ni hur fint det är i det här området? Och det här området hör till UCSB. Ja, jag vet, jag såg. Där ser ni! Ah, vad coolt. Ja, där står det någon kille. Hello. Här är ju lätt någon. Nej, men nu ser man ju ingenting. Jag vet inte om ni ser det, men det står Sigma nu. Där. Så det där är ju också någon sorority säkert. Och så står de där grekiska tecknena. Jag vet inte vad det betyder, men det där brukar ju vara signatur signet för att det är något frat house eller något. Gamma, kappa. Vad betyder de? Alfabetet. Det är, jag vet inte, men det är grekiska alfabetet. Ja, där ser ni. Fy fan vad kul. Nu är vi på gatan på väg till UC Santa Barbara. Alltså det vanliga colleget. Det där är antagligen en del av colleget där. Men ja, UCSB låter ju jättecoolt, men jag tror verkligen inte att jag skulle ha råd med att gå där. Däremot, om jag börjar på SBCC, alltså Community College, så lär jag ju bo väldigt nära och kanske skaffa lite kompisar som går på det här colleget. Det var väldigt fint. Jag tvingade med mamma ut på campus på University of Santa Barbara, för att jag vill verkligen se hur det är här nu när vi väl har åkt ända till Santa Barbara. Och just nu så har vi gått igenom, alltså campus är liksom så stort. Och nu så är vi på väg till fotbollsplanen för att spana in lite snygga killar. Är det här en basketplan? Och där borta är soccer, lacrosse. Så det här verkar vara idrottsdelen av hela campus. Sjukt stort. Och så ser man de fina bergen i bakgrunden. Nu ska jag vara jätteobehaglig och gå in och filma de som kör lacrosse. Men jag tänker, vad gör man inte för content? Jag kanske blir tillsagd nu. Vi stannar hemma. Här ser ni. Oj, vad de är aggressiva. Ja. Ja, kul. Har du provat någon? Nej, alltså jag skulle ansöka och vara med i Girls Across i high school. Jag inte någon ser mig här. Nu ser vi de lilla små studenterna. Här till sina bilar. Det här verkar vara deras sportlokal som heter Thunder Dome. Väldigt spacig och cool. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no, no. Du går i förväg om långa, så kan jag bara ringa morfar en minut. Ja, men kan du ta kolan då? Jag går och fyller på en kaffe då. Ja, du ses i bilen då. Ja, det är vi. Okej, men vi har vi exakt allt nu? Ja, du tar med min jacka. Okej, vi ses sen då. Puss. What's up, what's up? Oj, nej, med min telefon. Mamma! Min telefon? Ja, den låg där. Var tog den vägen? Och jag har den, jag hade den i fickan. Hejsan på er allesammans. Välkomna till en ny dag här i LA. Jag blir bara mer och mer kär för varje dag som går.
Det här är liksom utsikten. Utsikten. Jag går med en kaffe. Eller det är ingen kaffe, det är bara oatmilk, havremjölk. Som jag ska fylla på med kaffe nere i receptionen, för att jag gillar inte vanlig mjölk. Och sen så är jag laktosintolerant, så jag måste ha laktosfri mjölk. Och det finns liksom inte riktigt det här i USA. Så vi har i alla fall ett litet kylskåp som för övrigt har gått sönder. Så det fungerar som en frys, för att den har typ fastnat i temperaturen på minus 20 grader. Här kommer man ut i alla fall. Vårt hotell är jättefint. Det är liksom en liten innergård. Sådär. Men ja, här kommer man ut. Här ser man gatorna av Santa Monica. Här har vi då min lilla kaffe från hotellet. Och nu så ska jag försöka gå och hitta mamma. Jag har inte berättat vad vi har för planer idag, för att jag vill spara det absolut roligaste till sist. Men idag så ska jag och mamma till... Gud vad det är obekvämt att gå och prata med mig själv. Men det är skönt att ingen förstår språket i alla fall. Jag försöker lura, det är så många svenskar här. Så planen för idag är att jag och mamma ska åka till Universal Studios. Som är bland det bästa jag vet här i livet. Gud, det är så fult ljus. Klockan är just nu typ 8:20. Jag ska möta mamma här i bilen. Hon är ju såklart inte här. Men ja, vi ska till Universal Studios idag. Och för er som inte vet vad Universal Studios är, så är det liknande Disney World. Jag tror att de flesta vet vad Disney World är. Och ja, det är liksom som en amusement park här i USA. Som är bland det absolut bästa jag vet. Jag ska försöka vlogga så mycket som bara möjligt. Jag har vloggat på Universal Studios tidigare när jag var här när jag var yngre. Men Universal Studios är liksom en tradition för min familj. Varenda gång vi åker till USA så är det bästa vi vet att gå på Universal Studios. Och jag är verkligen så tacksam över att min familj har tagit dit mig. För det är så många som inte ens vet vad Universal Studios är. Och jag tycker att det är jättetråkigt, för att Universal Studios är liksom mitt happy place. Så, det där var min lilla predikan om Universal Studios. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt så ni ser what the hype is about. Det finns en hel Harry Potter-värld på Universal Studios och jag älskar Harry Potter. Det är liksom, det är så härligt och jag är så sjukt taggad. Nu kommer lilla mamma, tror jag. Jag har gått runt i min Bromma hoodie under hela den här veckan typ. Verkligen represent here. Ja. Men jag tänkte att mamma, kan inte du berätta lite om vad Universal Studios är för de som inte vet? Det är en sån här theme park som är typ som Gröna Lund, fast mycket häftigare, för här kombinerar de ju berg-dalbanor med olika filmer. Så det blir så här tredimensionella häftiga rides man både åker och samtidigt ser det. Ja, det känns som man är med i en film typ. Ja, alltså det går inte riktigt att jämföra med typ Gröna Lund. Nej, i Sverige. Det är det man tänker sig. Det är bara berg-dalbanor liksom. Exakt, för att här, ja men exakt, det är ju verkligen, är det det som är känt för Universal Studios? Att det är väldigt, alltså allt är filminspirerat. Exakt. Så det finns en Harry Potter-värld och då är det som att du lever inne i Hogsmeade eller liksom Harry Potters värld typ. Och det finns värsta slottet, Hogwarts-slottet. Och sen finns det Jurassic Park, och då finns det en hel Jurassic Park-värld med massa dinosaurier och djungel och grejer. Finns det mer? Ja, det är så coolt. Och sen finns det värsta Marvel-sektionen för de som gillar Marvel-film. Jag håller mig mer till Harry Potter, men bilresan till Universal är 27 minuter. Och de öppnar klockan 10, så just nu är klockan 9:15, så vi är där jättetidigt. Jag måste bara visa er den här minnesstunden. Det är en veteran minnesstund. Allt är liksom gravstenar. Ja, nu kommer han i vägen. Okej. Ja, nej, det var helt galet. Men om det kommer... Nu tror han att jag filmar honom. Okej, sluta då. Ja. Här ser vi UCLA. Nu ska vi tanka. Ja, men det måste vi göra på vägen hem. Ja.
Jag vill se, jag undrar verkligen hur UCLA ser ut. Jag undrar om det liksom är en stor, alltså om det är en mycket finare lokal än typ de collegen vi kollar på. Jag tror att UCLA är lite mer som ett slott. Också är kul att följa. Nu, vi har precis parkerat bilen, men jag måste bara visa er den här utsikten. Alltså det här är det sjukaste. Jag kan inte förstå att jag kommer bo här en dag. Inte för att jinxa någonting, för jag vet inte om jag kommer in, men jag hoppas verkligen det. Jag tror inte att mitt hjärta skulle kunna ta att inte få bo här någon gång under min livstid. Även om det betyder att jag måste lämna min fina mamma bakom mig i kalla Sverige. Det där kan. Hörrni, vi är inne på Universal Studios och vi har faktiskt köpt Express. Och det är när man får gå före i kön och grejer, vilket är sjukt coolt. Det är typiskt USA att man kan göra det. Man skulle aldrig kunna, eller kan man köpa fast? Nej, det är om du har ADHD på Gröna Lund. Då får du gå före i kön. Men vi har i alla fall köpt såna här Harry Potter grejer att ha våra kort i, som vi kommer igenom. Och nu så ska vi först ta och åka The Revenge of the Mummy, som är mammas favorit. Ja, jag ska. Vill du berätta om vad som hände sist du åkte den? Ja, mina glasögon flög av tyvärr. Mina Ray-Bans. Ray-Bans, det var inte så kul. Nej. Men det var det värt. Yes, och nu så ska jag bara visa er lite snabbt Harry Potter-butiken, för ja, de har liksom hur mycket merch som helst här. Mamma, vill du filma mig när jag går in här? Ja. Och visar. Håller du den på bara nu? Ja. Det är bara att köra. Här har vi då lite olika cloaks som vi köper på tillfället. Här har vi alla olika trollstavar. Vi ska känna av vilken som känns. Levioso. Det här är en av de onda människornas trollstav. Det är lite trollstav. Känns verkligen äkta. Vill du känna mamma? Hermione's Roms. Kom ihåg den som gick sönder i. Ja. Fast en Dumbledore. Vem vill så ha en sån här? Allt du har haft, de har alltid för dina. Det här är låt verkligen bara. Äckligt. Gud, äckligt. Vill man ju inte. Det här är säkert en tand från hans basilisk. Om du köper ett där inflyttningspresenter till mig så vill jag ha någonting för den här lilla. Kommer du köpa de här också? Den här kostar 3000 spänn. Oj. Följ med. Det är trollstavarna va? Är det trollstavar i de här? Ja. Eller det vet jag inte. Han har kanske dem. Det är det på riktigt. Okej. Okay. Spegel, mamma. Vet du vad det är för spegel? Om du kollar in i den så ser du det du vill ha mest i hela världen. Ja, just det. Hedvig! Vad sa du? Nej. Den där var ju skitsnygg, men det är ju Slytherin. Oj. Det där var inte din bästa. Du måste ju ha en Gryffindor. Jag vet, men det är ju grön är så mycket snyggare än den här röda. Gryffindor är inte så snyggt egentligen. Åh, den här var snyggt. Nej, kanske inte alls var snyggt. Jag behöver ju ett nytt matteblock. Nej, men jag kan enkelt säga att jag är i himlen just nu. Mamma vill härifrån. Så jag tänker att vi ska gå vidare till The Revenge of the Mummy och åka den. Och sen så får vi komma tillbaka hit och ta reda på vad jag vill köpa härifrån.
Nu står vi utanför staden Hogsmeade, som vi alla vet är Harry Potter-staden. Och jag ska visa er. Alltså det är så coolt gjort, det är helt sjukt. Nu är vi inne i ännu en butik. Här verkar det som de säljer alla djuren. Hedwig antar jag köpt i den här butiken. Ja. Här ser ni i alla fall lite av staden. Och alla de här husen som ni ser är riktiga butiker. Så det där var butiken med djuren. Här är butiken med fina kostymer. Här ser ni Hermione's prom dress och Harry Potters fula kostym. Här har vi Hogwarts. Oj, det här är coolt. Det är så mäktigt alltså, det är helt sjukt. Det ligger verkligen där uppe på kullen. Här säljer de böcker antar jag av något slag. Things can be a little unpredictable here. During your visit, you may encounter all manner of things not common to your own world. Perhaps you fear meeting, you know whom. Well, a piece of advice, if I may. Fear of a name only increases the fear of the thing itself. Nu måste jag skita mamma. Men här är i alla fall Dumbledores rum. Och nu så går man igenom hit. Och här har vi Ron och The point is, Professor Binns is very, very boring. It's understandable, this. Miss, those awful benches, so comfortable. Det är alltså den där riden som vi ska åka. Alltså jag önskar att jag kan filma i riden. Jag kanske ska filma på min telefon. Vi får se om det går. Hörrni, det där får vara slutet på den här vloggen. Den första delen av LA-vloggarna. Jag trodde att jag skulle typ göra en vlogg ifrån LA. Men när jag skulle börja redigera den här videon så hade jag 2 timmars material att gå igenom. Så jag tror att vi kommer få ut en del vloggar utav den här resan. Jag tänker att jag kan inte göra en vlogg som är mer än liksom nästan en halvtimme. Så jag avslutar den här vloggen här. Men jag ska börja redigera nummer dos av den här vloggen direkt efter. Så jag hoppas att ni tyckte om videon. Ni får jättegärna like den och prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och sen får ni hålla utkik efter del 2 av den här videon.